God jul och mycket varmt välkomna till dagens video här på kanalen. Mitt namn är Pia-Staffan och detta är julquizet för 2023. Hur många rätt kommer du få? Skriv i kommentarerna. Jag kommer dra varje fråga för sig, utan svar, rakt igenom. Ni får ungefär ett par sekunder per fråga att tänka efter, fundera. Ni kan sitta tillsammans, ni kan ropa ut svaret. Den som först ropar rätt, den får poäng. Och sen kommer vi gå igenom alla frågorna på nytt. Och då kommer jag säga svaret strax därefter. Så, vill du hellre ha en speedrun där det går så snabbt som möjligt, då kan du hoppa till den här tiden. Så kommer jag dra igenom frågorna och så kommer jag säga svaret ganska snart på därefter. Men nu går vi igenom alla frågorna var och en för sig. Fråga nummer ett. Vem är årets julvärd på SVT? Men vem var julvärd förra året? Vad heter Disneys animerade film som precis haft biopremiär? Här funkar både svenska eller engelska svar. Brann Gävlebocken ner 2022? Vilken svensk författare har fått extra utrymme på julafton på SVT? Vad blev årets julklapp 2023? Hur många bitar kan man hitta i ett lager på Aladdin-asken? Och hur många olika smaker finns det totalt i Aladdin-asken? Vad betyder ordet advent? Hur mycket julmust dricker vi i Sverige? Totalt. Ungefär. Hur gammal är Macaulay Culkin som spelar Kevin i Home Alone? Tänk på 2023. Sunes jul är en riktig klassiker. Men vad heter hans stora syster i tv-serien? I Home Alone 2 skulle familjen resa iväg på nytt, men till vilket resmål åkte de? Vad heter familjen i efternamn i Ett päron till farsan? Vad är den svenska titeln på How the Grinch Stole Christmas? I klappjakten Jingle All the Way med Arnold Schwarzenegger, vad heter leksaken han är ute efter? Vilken skådespelare är det som återuppstår som en snögubbe i Jack Frost? Den är klurig. Han har spelat Batman en gång. Utslagsfråga, om ni har fått alla rätt hittills. Hur många gånger har Arne Weise varit julvärd? Ja, det var riktiga. Kluriga quiz. Hur många rätt fick ni? Skriv i kommentarerna. All right, dags för speedrun-omgången. Nu kommer jag säga frågan. Jag kommer säga svaret ganska strax därefter. Så här gäller det att vara på tå. Här kommer de. Vem var årets julvärd? David Batra. Vem var förra årets julvärd? Babben Larsson. Vad heter Disneys nya animerade julfilm som precis haft biopremiär? Wish eller önskan? Brann Gävlebocken ner 2022? Nej, det gjorde han inte. Vilken svensk författare har fått extra utrymme under julen på SVT? Det är Astrid Lindgren som de ska göra lite specialare för. Vad blev årets julklapp 2023? Det var ju sällskapsspelet. Hur många bitar finns det på ett lager i alla den asken? Det är totalt 25 bitar. 5 gånger 5. Hur många olika smaker finns det i alla dina askarna? Den här kan vara en liten klurig. Det är 13 stycken olika smaker totalt. Vad betyder ordet advent? Det betyder ankomst. Hur mycket julmust dricker vi i Sverige? Vi dricker mellan 40-60 miljoner liter totalt. Och bara jag dricker 20 av dem. Hur gammal är då Macaulay Culkin 2023? Han är 43 år gammal. Han är född 1980. I augusti. Sunes jul är ju en riktig klassiker. Vad heter hans stora syster i serien? Det är Anna. I Home Alone 2 skulle familjen resa iväg igen. Men till vilket resmål skulle de då? Just det, Miami.
Vad heter familjen i en Perfect Fashion? Det är ju The Griswolds. Och den svenska titeln på How the Grinch Stole Christmas. Jo, det är ju den fantastiska titeln När Grunken knyckte julen. I klappjakten Jingle All Way försöker Arnold Schwarzenegger att få tag på vilken leksak? Jo, Turbo Man. Och vilken skådespelare återuppstår i som snögubben i Jack Frost? Det är ju såklart Michael Keaton. Och utlandsfrågan då. Hur många gånger har Arne Weise varit julvärd? Det är ju totalt 22 gånger. Det var mitt julquiz 2023. Jag hoppas att ni tyckte om det. Vill ni se fler julquiz, tryck jättegärna på tumme upp. Så kommer vi tillbaka med ett nytt nästa år. Ha nu en härlig och god jul. Och glöm inte att kolla på den här videon. Den här videon rekommenderas från YouTube själva till dig. För att du har tittat på den här videon. Fantastiskt. Ja. Eller hur? Vi ses imorgon igen. Då kommer en ny video. Får ni det bli? God jul!